Nu ska vi prata om en av de allra viktigaste frågorna för jordens befolkning, vatten. I Sverige är vi ju bortskämda med tillgången till rent vatten. Vi kan dricka hur mycket vatten som helst och vi kan duscha när vi vill. Och varken industrin eller jordbruket hindras i sin utveckling av vattenbrist. Men vi tillhör en gynnad grupp, för en tredjedel av jordens befolkning, drygt 1 miljard människor, lever idag i länder som har brist på färskvatten. Och ytterligare 2,5 miljard människor saknar vatten för att klara sin hygien. Och det kommer att bli ännu värre, för år 2005 räknar man med att dubbelt så många, 2/3 av världens befolkning, kommer att sakna tillgång till färskvatten. Och varifrån ska vatten egentligen komma? Ja, den frågan ska diskuteras vid det årliga stora vattensymposiet i Stockholm med start på måndag. Och med mig i studion nu så har jag Anders Berntell som är chef för Stockholm International Water Institute som ska leda det här symposiet och diskutera vatten i Stockholm. Välkommen hit. Ja. Hur allvarligt är egentligen vattenförsörjningsläget i världen idag som du bedömer det? De siffror som du själv nämnde här, de innebär ju att stora delar av världens befolkning lider under en oerhörd pressad situation. Människor som för sin dagliga överlevnad är tvungen att kanske bära vatten väldigt långa sträckor, lägga 6-7 timmar per dag på att bara bära hem vatten. Och stora delar av världens befolkning som också då drabbas av sjukdomar, för tidig död och så vidare på grund av bristande hygien och sanitet. Och det där slår ju undan fötterna på möjligheterna till en utveckling i samhället och för den enskilda familjen naturligtvis. Jag vet inte hur känt det här vattensymposiet är för den breda allmänheten, men det har ägt rum parallellt med den nu nedlagda vattenfestivalen i många år här i Stockholm. Vad är det egentligen för frågor ni ska diskutera och fokusera på i år? Ja, det som vårt seminarium traditionellt har gjort, det är att försöka fokusera på framtidens vattenfrågor. Det som du beskrev alldeles nyss, det är ju dagens akuta situation och det berör vi inte i samma utsträckning på symposiet, utan vi försöker fokusera på framtidens vattenfrågor. Och den stora utmaningen inför framtiden, det är ju att få vattnet att räcka för alla de konkurrerande behov som finns i framtiden. Och den stora vattenanvändaren, det är ju jordbruket, möjligheten att producera mat till en växande befolkning. Hur ska ni diskutera det här? Vad ska ni konkret ägna er åt så att säga? Ja, det vi gör på våra symposier, det är att vi får ihop en fantastisk blandning utav forskare, politiker, tjänstemän, beslutsfattare, frivilliga organisationer, så att vi har en bred samling och kan diskutera olika frågor och komma fram till konstruktiva lösningar. Men vad är det stora problemet, den stora utmaningen som du ser det i framtiden? Som jag sa, den stora vattenanvändningen, det är jordbruket och det är alltså matproduktionen. Och då handlar det om hur man ska kunna hitta lösningar för att kunna balansera mellan alla dessa olika behov av vatten. Men finns det tillräckligt med vatten på jorden om man så att säga lyckades fördela det rätt? Räcker mängden till så som den är? Ja, det gör den. Det är väldigt mycket frågan om fördelning av de knappa resurser som finns. Och det är också väldigt mycket en fråga om att kunna hushålla och spara på vatten i de områden där resursen är knapp. Men kan man säga att vatten, det är ungefär samma situation som med mat, att det finns tillräcklig mängd men att den så att säga fördelas fel? Ja, det är det. Här kan man också komma fram till att i slutändan så kanske det är för vissa regioner kommer att vara omöjligt att producera den mat som man behöver. Men den kan ju i så fall produceras i andra regioner där vattentillgången är bättre. Och var är det då värst brist på vatten? Ja, Afrika är ju det stora och allvarliga området naturligtvis. Och beror det på för dålig tillgång på vatten, regnvatten då framförallt antar jag, eller beror det på dålig resursfördelning av det vatten som finns i Afrika? I Afrika så är det lite olika i olika delar som bekant. Och i stora delar så är det ju en resursknapphet. Alltså vattnet finns inte i tillräcklig mängd helt enkelt. I andra delar så har vi ju flera stora floder med ganska så gott om vatten. Men även där så sker en misshushållning med de resurser som finns. Så att man ändå kan få problem.
Och i framtiden så handlar det om att fördela det här vattnet som finns på ett bra och rättvist sätt. Kan det innebära för svensk del att vi kommer måste ransonera vattnet och hushålla med vattnet på ett annat sätt för att dela med oss till så att säga, regioner som har dålig tillgång på vatten? Nej, jag tror inte det är ett optimalt sätt att spara vatten i Sverige för att ge till andra länder. Så att säga. Det kommer ändå inte att kunna räcka för deras behov, framförallt inom jordbruk och så vidare. Hur löser man det då? De regioner som Afrika som har en resursknapphet, ett underskott på vatten, hur löser man det? Ja, det vi måste göra det är ju att då, om man ser på Sveriges roll som du var inne på, det är ju att hjälpa de här länderna att bättre kunna hushålla med sina egna resurser. Så, men det räcker, går det att lösa vattenbristen i Afrika med att de lär sig hushålla bättre med det vatten som finns? Ja, och kopplat kanske då till en, jag menar om vi ser en 20-25 år framåt i tiden med den matproduktion som behövs för att täcka Afrikas behov, så kanske det är så att man ändå kommer i en situation där man behöver importera mat ifrån andra länder för att vattnet inte räcker till att producera den egna födan. Och mängden vatten som finns. Jag nämnde här tidigare att problemet med tillgången på vatten kommer bli värre och värre. Men mängden vatten, är den konstant eller förändras den på något sätt? Nej, mängden vatten är konstant. Vi kan inte tillverka mera vatten. Det vi gör dessvärre i många områden det är ju att minska den mängd vatten som vi kan använda därför att vi förstör kvaliteten på den. Genom olika typer av föroreningar så att det inte lämpar sig för att kunna dricka eller för att kunna ha för annan användning. Mm. Och det här symposiet som startar då nästa vecka, ska äga rum här i Stockholm nästa vecka, det ska ju också formulera några rekommendationer till den stora FN-konferensen som ska vara i Johannesburg om ett tag. Vad är det för någonting ni ska, vilka rekommendationer ska ni skicka med till FN-konferensen i Johannesburg? Rekommendationerna får ju konferensdeltagarna komma överens om, så det kan jag inte riktigt förutspå. Men vi kommer att producera ett statement på torsdag i tanken, och det kommer vi att se till att det får effekt också nere i Johannesburg. Du har ingen aning om vilka kraven kommer bli? Ja, det kommer ju att röra en del av de här frågorna som vi har varit inne på här. Bland annat jordbrukets vattenanvändning, det kommer att röra dricksvatten och sanitet. Det kommer att röra hur vi förvaltar de resurser som finns. Och avslutningsvis, det vi kanske kommer ihåg från vattenfestivalen och årliga mötena då, det är att du brukar delas ut pris under den här vattenveckan. Vilka får de priserna? Till viss del så är det avgjort redan naturligtvis. Det stora Stockholm Water Prize går till professor Ignacio Rodriguez Iturbe från Princeton i USA. En hydrolog som har jobbat med en del av de frågor som du bland annat pratade om i nyhetssändning tidigare här. Med översvämningar, torka, sannolikheterna för detta och vad det beror på. Vi har ett industripris som går till Kaldnäs Miljöteknologi. Ett norskt företag som har utvecklat en effektiv avloppsreningsteknik. Och sedan så har vi ett Östersjöpris som går till en stiftelse i Litauen. Som har arbetat med att initiera avloppsreningsverk och så vidare. En stiftelse som heter Urban Housing and Planning. Och sedan så har vi juniorvattenpriset som delas ut av kronprinsessan Victoria på tisdag. Och där är inte pristagaren utsedd ännu, det kommer att göras under veckan. Vi kommer säkert återkomma i våra nyhetssändningar om inte annat i nästa vecka till de här priserna och även de här rekommendationerna skickat till Johannesburg. Anders Bertnell, tack för att du kom hit och var med oss. Tack så mycket.